Hallå, hallå. Jag tänkte jag skulle prata lite om kursens upplägg och vilka tekniker vi ska använda. Och sen tänkte jag prata lite om hur jag tänkte använda måndagar och onsdagar för undervisning. Kursen består ju som vanligt av 6 veckor inlämningar och sen ett ungefär 3 veckors projekt. Så det är inte så mycket som skiljer från vanliga DPV-kurser. De tekniker vi ska använda är ju främst HTML, CSS och JavaScript. I de 2 första kursmomenten kommer det vara helt vanlig native vanilla JavaScript. Vi kommer använda HTML precis som vi är vana vid. Det kommer inte vara jättemycket, men lite grann måste jag ha en HTML-sida för att visa något på webben. Sen kommer vi använda CSS och jag kommer även använda SAS som en CSS preprocessor. Typ likt LESS som vi har stött på i de tidigare kurs, kanske om man inte går kurspaketet. Men går man programmet så har man stött på LESS i designkursen. Sen kommer vi använda ett JavaScript-ramverk som heter Mithril. För att visa på vad ett JavaScript-ramverk kan bidra med istället för att bara använda vanilla JavaScript. Och sen i slutet av kursen så kommer vi använda ett JavaScript till native ramverk som heter Cordova. Det ges ut av Apache. Och vi ska använda det för att portera våra appar från webben till en riktig mobilenhet så det blir en installerbar app. Och sen kommer vi ta lite av styrkorna i mobilerna, kamera, GPS och sånt och använda det i vår webbapp som man i vanliga fall inte kan. Sen kom det ju med det här med måndagar och onsdagar. Jag tänkte att jag på måndagar kommer att vara riktigt praktisk. Jag kommer visa lite genvägar. Jag kommer visa lite hur man löser delar av uppgifterna och hur övningarna hänger ihop med uppgifterna. Sen på onsdagar kommer det bli lite mer teoretiskt. Vi kommer gå igenom mycket av det som hör ihop med GUI-komponenterna och varför man gör saker på ett visst sätt. Här kommer vi ha en hel del om tillgänglighet. Vi kommer ha en hel del om användbarhet. Jag hoppas att det kan ge lite bra insikter i varför man väljer att göra vissa saker. Hoppas att den här lilla videon ger en bra intryck av vad vi ska göra i kursen och vart man ska lägga kraft och så under kursens gång. Lycka till!